Jag ska prata lite om prepositioner och då är det prepositionerna i och på. Prepositionerna i och på kan användas på olika sätt. Man kan säga så här. Pennorna står i muggen. Glasögonen ligger på boken. Man kan också använda i och på när man pratar om länder, adresser och platser. I, länder, städer, platser. Familjen Jonsson bor i Kungshamn. Kungshamn ligger i västra Sverige. Sverige ligger i norra Europa. Man kan också använda prepositionen i. Och då säger man i skolan, i affären, i centrum. Anders tycker om att gå i skolan. Anna träffar en väninna i affären. Anders och Anna ska träffas i centrum. På använder man om restauranger, sjukhus, dagis, bio, banken, gymnasiet, universitetet, semester, TV. Anders arbetar på en bank. Kajsa går på dagis. Viktor går på fritids. Anders och Anna ska gå på bio. Rasmus går på gymnasiet. Anders och Anna ska åka på semester. Kajsa och Viktor tittar på TV. Man använder även prepositionen på när man pratar om gatuadresser. Familjen Johansson bor på Hallindenvägen 4. Viktor bor på Hamngatan 5B. Lycka till att träna in prepositionerna på och i.